Så då, då börjar det komma lite garderober på plats. Lite luckor. Skåpsluckor då. Garderobsdörrar som liknar köket en hel del då. Så det här kommer bli riktigt bråpert. Det är kvar lite injusteringar, sätta handtag och... ja. Lite inredning har vi fått in i någon garderob. Eller Mischa? Perfekt. Ja. Och om ni kollar här borta då. Här har vi klivit en MDF-bit. Som senare skede ska målas in i samma kulör som garderoben. Det här är för att man ändå ska få en liten distans då. Nu blir det allmoge golvsockel i hela huset. Annars hade vi fått ett lite bekymmer att golvsockeln kommer gå in på garderoben. Och då kommer det inte gå att öppna helt och hållet. Och sen ser det inte så snyggt ut. Så får vi göra. Det blir jättebra. Vi ska gå in och kika här då där vi håller på med lite spegelgarderober då. Sen får ni bara se när det är klart. Men ni kan se hur långt vi har kommit. Det här är ett så här äktenskapsprov. Och sätta ihop det här tyckte Ante. Så att det är därför jag och Mischa gör det. Det här kommer vara jättesnygga spegelgarderober med svarta ramar. Det kommer bli jättesnyggt. De här IKEA har gjort sig lätt för sig själva om man säger så. Och då är det ju så att de här passar ju för att man har en lägre takhöjd. Som endast är 2,40 eller under 2,40. 2,38 nämligen. Så vi fick ju börja med att bygga en liten ram. En liten omfattning här som vi sen kan montera det här i. Och det var ju nästan ett äktenskapsprov faktiskt. Det hade varit lite schysstare och faktiskt tagit med det här från första början. Och kört gips och sen målat in ett helt hållet. Men man kommer nog inte se så stor skillnad sen när man väl målar in det här också. Så det blir jättebra och klockan tickar. Vi börjar faktiskt gå mot slutsamråd vilket är om endast en månad. Så att tiden är väldigt knaper. Ni får hänga med lite, det kommer bli lite hoppigt. Vissa moment kommer ni få vara med på. Men i annat fall så kommer vi bara kasta undan kameran och bara riva på. Men nu är den där monstergarderoben bakom mig här klar. Läckert va? Det här går ju inte att gnälla på. MDF på sidorna. Så det här ska målas in nu. Nej, det här blir sagolikt. När det målas in så ska vi sätta en liten täcklist där uppe som också är svart. Det här blir riktigt bra. Vi gör så att vi går och tar en liten kik i resterande hus. Vad är det som har hänt just nu? Och vad håller vi på med? Tiden är lite knaper att hinna med och filma. Så det blir lite sådana här catch-up. Och sen så fortsätter vi. När vi har fått vår kära slutsamråd och vi är på banan. Nu är det 18 dagar kvar. Så är det. Nu går vi och slår ett litet öga vad som har hänt. Här har vi foder och salning. Allmoge. Svinsnyggt. Lite bättring på det här. Och måla in MDF-en. Svarta dörrhandtag. Så det blir en liten matchning på allting. Här får vi vara riktigt försiktiga. Här måste vi sätta ett dörrstopp. Annars får vi 1000 år i olycka. Inte bra.
Så de här måste vara öppna så länge. Foder, salning. Här fick jag tillverka lite jättesmå distanser. Det är av någon anledning så är det väldigt lätt att mot botten av gipsen så buktar det ut lite. Och även här var så fallet. Men det går ju att göra. Jag gör så att jag gör små små lattar av MDF som jag kör i klyvsågen. Tart gärna 5 mm större. Kör på frihand. Och sen så gör jag så att jag hyvlar med elhyveln. 5 mm till sen då. Så blir det jättebra. Så gör jag. Och det finns säkerligen många tillvägagångssätt. Skulle man ha en sänksåg, vilket inte jag har, då är det garanterat ett väldigt bra alternativ. Ja, det är väl det som har hänt här då. Lite garderober och sånt. Ja, kamerastativet som står här framför sängen, det har inget med sängen och kamerastativet att göra. Eller? Ja, vi har ju sovit en natt här då. Här blir det dubbla garderober. Och så har vi lite garderober i hallen också som är monterade. Det tror jag vi visar lite. Jag är osäker. Tiden bara flyger iväg, hörni. Här blir kanonbra när man väl kommer in och så får man se det här. Nu ska vi kika in min favorit som börjar ta form. Och det är ju äntligen köket. Det slår vi ett öga på. Bardisken. Här i framtiden blir det en öltapp. Kungligt. Jo tack, jag vet. Eller vad säger ni? Lämna en kommentar. Åh, gud vad jag ska sitta och ta en kall öl när det här tvåårsprojektet är klart. Åh, gött. Men, som sagt, det börjar verkligen ta form. Handtag, luckor. Det blir riktigt bra. Spishällen, det såg ni. Fadäs. Nej, det blir så jävla läckert så att det går ju inte riktigt att beskriva. Det är lite små saker som är restade. Det är lite svårt med leveranser just vad det gäller med köksprycklarna. Men det kommer väl. Ni måste ju bara få se ett öga här på min nya monstersåg. Alltså det är som en dröm. En våt jävla dröm. Den är så jävla fin. Den sågar så jävla bra. Så kika in det här. Här är värstingen ifrån Makita. Visst, nu har de kommit med 40 voltarna, men den är 36. Det funkar yppligt för mig. Och då kan jag fortsätta att köra på alla mina batterier. Vilket jävla as, hörni. Det finns så jävla mycket funktioner. Så det är helt sanslöst. Ni kanske vill ha en liten video där vi går igenom alla Makita-verktyg som jag faktiskt äger. Då vet ni vad ni ska göra. Då är det bara att lämna en kommentar. 18 dagar kvar. Jag får väl bara säga tusen tack för att ni kollar på den här videon. Så ses vi alldeles strax igen. Redan nästa vecka. Så simma lugnt. Glöm inte bort att gilla, dela och framförallt lämna en kommentar. Så vi kan fortsätta med det här. Kommentarerna är genomviktiga. Räcker med en tumme upp, en liten glad gubbe, en ledsen gubbe eller vad fan vet jag. Kommentera så man kan fortsätta med det här. Det vinner väl? Eller? Ha det då, så hörs vi. Hej hej!